jag ber dig, måste jag ta Lennart? Det är din tur att ha han nu. Men vadå min tur? Jag har haft han varannan vecka nu. Ja, men det är ju varannan vecka fortfarande. Ja, men... är det en dum? För helvete, okej då, ut med han. Lennart, pappa är här. Lennart! Vi ska ut och plocka svamp. Ja, men vad har han på sig? Han vill ju vara sjörövare. Sjörövare? Han ser ut som en jävla kiosk! Vad fan har du på det där för? Ja, men det var en bra pirat. Tillfredsställa min besättning. Men då du tillfredsställer inte någon jävel med de där tuttarna. De är jättefina ju. Ja, men uppmuntra han för fan inte. Ja, men ska min Anna med då? Ska hon med? Hon har varit barrikerad sen den här himla köttkroken i ansiktet. Ja, men wow, vilken jävla gnällspik. Du måste ta skorna på dig. En pirat har inte skor. Men vadå, en pirat har inga skor? Vad har du lärt han? Vad har du lärt han för skit? Han får bestämma själv. Ja, men har du sett någon pirat utan skor? Exakt! Nu går vi. Glöm inte att du ska med Gottfrid också. Gottfrid? Ja. Du, det finns inte en chans. Jag har lovat syrran att du ska ta med Gottfrid så att Lennart får någon att leka med. Lyssna, det finns inte en chans i världen att jag tar med mig Gottfrid också. Om vi säger så här, om du tar Lennart och Gottfrid så har jag Lennart i en månad. Jag hatar mitt liv så jävla mycket just nu. Helvete, vilket jävla äckel. Hoppa in i bilen då, dum fan! Hej, Lennart! Hej! Får se lite manpower här nu. Ja, då åker vi! Svampjakt för helvete! Jag hatar mitt liv så jävla mycket. Ja, då är vi ute i skogen och vi ska hitta svamp. Vi ska bara leta efter kantarell. Bara kantarell, ingen annan skit. Ingen flugsvamp och absolut ingen stönsvamp. Jag har inte sett någon jävla svamp någonstans. Vad fan håller du på med, Gottfrid? Alltså, det är klibbpung. Klibbpung? Klibbpung! Ser ni här, barn? Ser ni? Om man kollar här. Här har det gått älg. Din mor tvingade mig att ta med dig. Och din mors syster tvingade mig att ta med dig för att ni skulle kunna leka med varandra, okej? Okay? Så lek med varandra nu! Nej, men hallå! Det där är ju sexual harassment! Lennart, visa hur man gör nu. Om vi säger så här nu, det är stopp här nu. Låtsas att det här är din flickvän, låtsas att det är din flickvän. Hur skulle du göra då? Mm. Nej, men hallå! För fan, så gör du ju inte! Jag har en fråga till dig. Mm. Hur fan har du sånt där fabulous beard när du är 11 år gammal? Genetik. Han föddes så, förstår du? Ja, men vadå föddes så? Hans föräldrar var ju knappast gorillor. Men du då? Ja, men vadå du då? Visserligen så kan ju inte vara så jävla snygg med tanke på hur du ser ut, så ja. Nej, vet ni vad? Vet du vad vi gör? Vi måste dra igång äventyrslusten här. Kurragömma. Vi kör kurragömma. Lennart, du räknar. Gottfrid gömmer sig. Börja. Ett. Du ska ju fan springa och gömma dig för helvete. Göm dig. Okej. 20. Pappa! Vad är det? Jag hittar inte. Han ligger där! Vad är det här för idiotungar? Jag dör! Dum jävla idiotjävel! Han är död. Han är inte död, gå och känn på han nu. Gottfrid, vad gör du där? Det är inte mig. Grabbar. Varför är vi här? Plocka svamp. Exakt, vi ska plocka svamp. Skogen är fan fin. Alltså jag känner, jag andas in Norrland. Jag andas in. Vad fan håller ni på med? Vad gör ni där? Vi fångar svamp. Vadå fånga svamp? Hur fan då? För att fånga svamp måste man bli en svamp. Upp med er för fan. Ni skämmer ut mig här ute i skogen. Tänk om det kommer typ en björn. Och så tittar de på oss. Och bara, vad fan är det där för någonting? Då är vi svamp. Vi är människor. Vi är människor, Lennart! Glöm aldrig det för helvete, glöm aldrig det. Okej, grabbar. Här ska det finnas fett med svamp, alltså. Leta. Mm. Pappa! Vad säger du? En svamp. Nej, det där är ingen svamp. Det där är en kotte. Okej, nu har jag hittat svamp här för fan. Kolla! Kolla! Plocka på. En svamp! En svamp. Två svampar. Tre svamp! Tre svampar. Men för fan, du ska ju inte äta dem nu! De där är ju, kan ju vara giftiga! Men för i helvete, botta ut! Grabbar, nu har vi hittat vår första svamp här. Jag är uppriktigt stolt över er här.
Jag är faktiskt riktigt stolt över det. Du ska ha eloge för det, även fast du ser ut som precis allt annat förutom en sjörövare. Jag måste bara säga det. Min mamma har svamp. Va? Din mamma har svamp? Alltså bara ute på gräsmattan eller? Ja, typ. Ja, så nu är vi ute i skogen och vi hittar lite jävla svamp nu. Fan vad bra! Jag känner att vi har fått lite teamwork här i våran lilla grupp. Och jag har på god känna att vi kommer hitta mer svamp nu. Men vad fan håller ni på med? Vad gör ni? Vi svampar nu. Men ni är inga jävla svampar. Du har svamp där, Lennart. Ta den. Det är inte rätt svamp. Men då inte rätt. Vi ska ju ha kantareller och sånt. De skriker ju inte. De ska inte skrika. Nej, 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 stoppa inte i munnen för fan. Vad fan har jag sagt om att stoppa främmande föremål i munnen? Mamma sa att man ska inte vara så kräsen. Nu går det så där igen. Jävla klibbpung! Det finns ingen jävla klibbpung. Det är någonting du har hittat på. Snälla, du behöver inte ha dem så där högt upp för i helvete. Vänta. Hörrni. Fan är det som ringer nu? Men helvete. Hallå? Ja, hej. Hur går det? Ja, det går åt helvete. De är ju för fan... Vi har letat svamp nu, vi har nästan hittat någonting. Ja, jag hoppas att de kom hem helskinnade till skillnad från förra gången. Ja, men hallå. Det var helt och hållet Mirandas fel att de fick den där jävla krokan. Det var hennes fel. Det var inte mitt fel. Så är det bara. Gubbjävel. Alltså vänta, jag måste lägga på. Vad fan håller ni på med? Vad fan har ni gjort? Vad är det jag hör? Det där är ju stensvamp. Vad har ni i munnen? Ja, men för i helvete alltså. Fattar ni hur giftiga såna här är? Ni är officiellt fucked. Nu går vi raka vägen hem. Raka fucking vägen hem. Och sen ska jag berätta för er mor vad fan ni har hållit på med. Ja! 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 Gottfrid! Vad är det, Lennart? Jag känner för dansa. Det är klart att fan vi ska dansa! Thank you.